Det är ett historiskt val som väntar Spanien idag. Aldrig tidigare har så många partier varit med i kampen som också engagerar den yngre befolkningen. Valdeltagandet väntas därför bli ovanligt högt. Spanien har sedan demokratiseringen efter diktatorn Franco haft två partier som turats om att regera. Högerpartiet PP och socialdemokratiska PSOE. Men nu blir det en ändring på det när två nya partier på riktigt slår sönder tvåpartisystemet. Ett glädjebesked för vissa väljare som vill att makten sprids mellan flera partier. Men andra är rädda för en politisk oreda. Den 13 januari ska regeringen formas och då väntas det bli en sällan skådad kohandel. Det är den 60-årige Mariano Rajoy och hans parti PP som utmanas av ledare från den yngre generationen i Spaniens parlamentsval. Utmanarna heter Ciudadanos och Podemos. Partier som blivit starka efter de senaste årens protester mot den ekonomiska krisen. De väntas i dagens val gå om det näst största partiet PSOE som förlorade makten i förra valet 2011. Dörrarna har därför öppnats för de utmanande partierna och deras stjärnskott till ledare, 37-årige Pablo Iglesias och 36-årige Albert Rivera. Los españoles sabemos que el futuro no está escrito, que lo vamos a escribir hoy. Deras partier väntas hamna nära PP:s röstsiffror. Men inget parti tros komma i närheten av egen majoritet. Mycket talar också för att det parti som vinner valet kommer att avgöra den känsliga katalanska frågan om området ska fortsätta tillhöra Spanien eller inte.